Alltså de har ju gjort en sån toksuccé under hela våren. Och har du missat dem så finns de ju på SVT Play. Och vi är så glada att ha dem här. Vi säger välkomna till Coco Beng som nu ska köra låten Chula Breng. Maka Chula Crelly. Chula Breng. Crella. Vad var det där för någonting? Jag pratade lite med min engelska manager bara. No, fast det där var inte engelska som du pratade där, va? Jo, det var det. Ina, kan inte du engelska? Jo, lyssna här. Crella, make a sham, blam, blam. Take away spam on a broken brain. She will is gonna kick by clam, fry is fry. Det är inte engelska. Oh, I can talk a bill campbell. Nancy Pelosi, shake and break her soul. Apollo, Apollo, Vax, Lee, Frank, Sue, Hank. Shalani, Annie, Rowe, Count, Grill, The Flies. Shula, rang, rang, rang. Shadoodly-dang, shadoodly-dang-y-dang. Shula, rang, rang, rang. Candy-rang, shamarang-o-way. You may rock, sit a loose bamboo. Wanna be messy, got you doodle. Visst, det är ju jättesvängigt och sådär, men det är ju inte engelska, eller hur, Timmy? Chewbacca, backa, loves Andre. Shammy, do I can suck a pay and pay. A drama, drama, pay, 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 cut. Ho, lo. Bara är coola ljud. Men om du träffar en engelsman kommer han inte förstå någonting. Han kommer stå där.